allesammans och välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga en klassiker på mitt vis. Jag ska göra club sandwich som är en matig macka som kan fyllas på olika sätt. Jag kommer fylla den med en krämig tonfiskröra. Och för att piffa upp det hela så kommer jag göra brödet extra gott. Jag ska visa hur man får en liksom riktigt god smak på det. Jag börjar med att göra tonfiskröran. Förutom majonnäs och crème fraîche som ska göra röran krämig så behöver vi lite struktur. Och då har jag i sellerin. Den tycker jag inte att du kan skippa. Den tillför liksom inte bara god smak, den ger även crunch. Jag kommer även gå i med finhackad rödlök. Fisken har fått rinna av ordentligt och idag har jag valt tonfisk i vatten. Det är för att det är ganska mycket fett i majonnäsen och crème fraîchen och tonfisk i vatten är lite lättare. Men har du bara tonfisk och olja hemma så funkar det förstås alldeles utmärkt. Och det du ska tänka på när du köper tonfisk är att det ska vara MSC-märkt för det står för hållbart fiske. Det är jättehärlig konsistens på röran, den är så här krämig. Och den här kan man med fördel förbereda dagen innan om man vill. Och servera det gärna med bakat potatis. Nu ska vi smaka av den. Perfekt, den här krispigheten från selleri är klockren. Nu ska den gotta sig i kylen. Under tiden den gottar sig ska jag tugga färdigt och förbereda mina grönsaker. Jag vill gärna ha lite grönsaker i mackan och här kan man ta fritt efter smak. Jag har i röd paprika, lite sötma och lite mer krispighet och ett salladsblad. Och precis innan jag ska servera mackan så kommer jag pressa lite citron på röran för att fräscha upp den lite grann. Oftast när man ser club sandwich på sociala medier så ser man en blompinne eller en sån här tunt grillspett stucket i mackan och sen så lägger man en cornichons på toppen. Jag vill ha mina i mackan och jag kommer ha ett par stycken, jag skivar dem tunt och ännu mer krispighet till krämigheten får vi här. Jag har ljust surdegsbröd och jag kommer steka det lite i smör och olja och det är bara för att alltså, smör på bröd, det är liksom det godaste som finns. Men om du vill kan du skippa det här. Man vill ju ha lite yta, lite struktur. Så jag steker dem tills de blir gyllene men jag vill inte ha dem allt för hårt stekta. Så lite grann och sen så kommer jag ha på tonfiskröran. Och jag vill ju sätta smak på brödet. Precis innan jag lägger på tonfiskröran kommer jag gnida en vitlöksklyfta på brödet. Ett väldigt enkelt sätt att få vitlöksbröd. Glöm inte att gnida vitlök på toppen. Det här är ju perfekt sommarmat. Receptet, det hittar ni hos köket.se. Hej då!